välkomna till Norrköping. Visst är det vackert? Det här är en av landets äldsta städer. Men vi på Hyresbostäder kom in i bilden under åren efter andra världskriget. Det var Norrköpings kommun, alltså Norrköpingsborna själva, som gav oss i uppdrag att bygga bort trångboddheten och ge fler tillgång till moderniteter som WC, rinnande vatten och centralvärme. Sånt som vi idag tar för givet. Idag är vi Norrköpings största hyresvärd. Och eftersom vi ägs av Norrköpingsborna har vi fortfarande ett speciellt uppdrag. En överenskommelse som vi kallar för Norrköpingskontraktet. Första paragrafen i det här kontraktet är själva grunden till att vi finns. Att alla, oavsett inkomst, livsstil, ålder eller familjesituation, ska kunna hitta ett hem där man trivs. Och för att trivas där man bor måste man känna sig trygg. Trygga människor är roligare ihop. Trygga människor får smartare idéer. Det är helt enkelt bra för hela stan. Om alla känner sig trygga där de bor. Det är bland annat därför vi engagerar oss så mycket i föreningslivet här i stan. För att våra unga ska ha något positivt att göra på sin fritid. För så här är det. Alla mår bättre när fler mår bra. Och smarta idéer. Ja, Norrköping har alltid varit en kreativ stad. Vår utmaning nu är att få den att bli hållbar och smart för många generationer framöver. Genom att till exempel ta vara på gamla fabriker och göra dem till toppmoderna boenden istället för att riva. Och nu är vi också en del av att se till att vår gamla hamn blir en av landets härligaste stadsmiljöer. Nästa del i kontraktet handlar också om att skapa trivsel och trygghet. Det här är ett ansvar som vi delar med alla i stan. Men vi på Hyresbostäder gör alltid allt för att det ska vara så fint och rent som möjligt. Bland annat har vi byggt nya miljörum och anställt fler medarbetare som gör fint. Och så kanske det viktigaste. Alla är värda en värld som lyssnar på alla. Vår historia började med att 40-talets Norrköpingsbor berättade för oss vad just de behövde. Vi lyssnade. Idag är det du som berättar vad du behöver. Vi lyssnar fortfarande på alla. Det där var Norrköpingskontraktet. Hyresbostäders fina uppdrag från Norrköpingsborna. Nu har det gällt i mer än 60 år. Och vi tänker uppfylla vår del så länge vi finns.